ska vi, Björn? Oh, bästa, nej, alltid bästa. Applebee's, käka frukost. Eller brunch, va? Klockan 11. Vi försökte göra Salt Lake City igår, men de ser till när passen med sig ut. Och jag, de frågar lägg på mig, jag är helt överlycklig. Så vi gick och låser där. Ja, det är dags för lite mat. Applebee's. Vad tycker du, Björn? Jo, men det här känns väl helt kanon, va? Thank you. Riktigt gott. Nu kör vi lite motocross på TV. Ja! Okej! Okay. Filma vi inte höger! Gud vad fint! Nu ska vi till Magnus favoritställe. Eller var det mitt? Allas? Känns som att det är ditt. Ja, men tror du inte att det är allas favoritställe? Dollarstore. Ja, nej. Walmart. Jag tror vi lyckas knappa in ett supercenter så vi får se allt. Då finns det även bildelar. Ja. Det var roligt och mysigt igår. Och så har vi framförallt så har vi har ingen tidspress nu. Utan nu ska vi bara slå ihjäl en dag här, eller hur? Ja. Det blir grymt det. Riktigt bra. Du måste ge lite beröm till vår fantastiska chaufför här. Ja, har inte tagit hand om er ganska bra? Ja, jättebra. Jag är bara glad att jag inte är den enda personen som är vaken nu här, utan ni också är vakna och tittar och pratar. Det blir som en till hjälm. Släng ut hjälmen. Ja, just det. Mobilen. Känns det bra? Ja. Känner mig helt kung. Kung Björn. Du visar vad vi är. Godisaffär nu igen. Släckepinne. Ja. Jag vet inte om det blev så mycket filmat idag eller, vi är ganska trötta. Värt att notera, han där. Han hur många bullar beställer du? 14 stycken. 14 stycken och det, han äter upp 11 stycken. Vi tycker det är väldigt bra jobbat. Det var ju du som har ätit upp dem. Jag fick inte, han är inte med riktigt. Ja. Är ni trötta? Är ni sugna på att åka hem? Nej. Ja, va? Ska inte gälla sån igen. Vill du åka dit igen? För att... Vilket puder. Puder? Puder. Ja, men då så. Det får vara så kul. Vi slappar i alla fall Vasaloppet hemma. Ja. Vilket är jättetrevligt. Bara det är värt att åka till USA. För att slippa det. Ett helvete när man bor i Mora och Orsa. För man går inte åka någonstans. Det är bara fullt. Men det är bra att det finns också. Eller hur? Ja. Vi får väl säga tack då. Till allihopa som har tittat på oss. Det är väldigt många visningar på våra program. Vilket är fantastiskt roligt. Program. Och jag sa program. Ja. Tack så mycket allihopa. Vi syns väl i något litet annat avsnitt här från Snorare TV. Eller hur, Micke? Ja. Han sov för övrigt i förra programmet. Om ni missar det så kan ni titta på program som är nummer 4, va? Eller? Ja. 5. Ja. Hej då allihopa. Morsning. Hej då. Hej då.